De nå, endelig en serie igjen. Yes, nei, ekstremt skönt. Jag vet inte så många kamper det har gått nu, är det 5 eller 6? Så nej, extremt skönt att ta 3 poäng. De skapar inte så mycket på oss i försäsongen. Vi ledde 1-0, men så sker det nog andra gången. Vi havnar på defensiven igen. Vad är det som sker? Nej, det är väl lite samma sak som mot Odd. Vi ger dem initiativet in i matchen och tycker som du säger, vi har full kontroll i 60 minuter och sen så bara faller vi lågt och vågar kanske inte spela 100%, och det är något vi snackade nu efter matchen att vi måste våga, vi måste spela, och sen är det klart, det är förståeligt, det är fotboll och det är lite mentalt att när man tappar så många matcher att man inte kanske vågar, men det måste man, och sen så har vi lite tur med oss idag att vi vinner matchen. Men när det håller in, vi får 3 poäng, kan det være med å hjelpe å snu det? Ja, det er klart. Jeg tror at vi alle i garderoben har kvaliteten at holde i bollen. Og da er det litt mentalt. Og sen så tror jeg en vinst kan lette på det. Nå, et par fridager, en uke til en ny kamp Eliteserien, så E-cup. Da er det bare å sette opp en rekke med seier, ikke da? Exakt. Nei, det er bra läge att pricka formen nu, så nej, exakt. Vi ska ju försöka ta oss till gruppspel i Europa och ta våra vinster i Elitserien. Och ett nydligt mål av dig idag då. Det var starkt. Starkt på bakre stolpen där. Yes, skönt. Nej, men försöka vara där, kampa på bakre stolpen, så det är skönt. Flott.